I veckan har det varit intensiva rykten på börsen om att Hexagon är till salu. Ryktena verkar ses som trovärdiga för att aktien har stigit. Och det här ställer frågor om tillståndet till Hexagon som ju haft en sån sagolik börsresa i många år. Det ställer också viktiga frågor kring huvudägaren Melker Schörling AB och investmentbolagets framtida strategier. De här frågorna ska vi försöka få svar på idag. Jon Åsberg, varmt välkommen. Till att börja med, Jon, ligger det något i de här budryktena? Det är väldigt svårt att få klarhet i det. Jag har pratat med lite olika människor. Några säger så här, nej, det där är någon späckare som försöker skrämma upp kursen som ligger lång i aktien. Någon annan tror att nej, men det är bankirer, det är korpare som är ute och försöker få bolaget i spel som vill tjäna avgifter och provisioner på att sälja bolaget. Så finns det också de som menar att det finns ett industriellt intresse för Hexagon och sådär. Så jag kan inte svara på om det finns ett rejält intresse, om det verkligen är buddiskussioner eller om det är mer bara snack. Kan vi titta på de största ägarna i Hexagon? Och då ser man att Melker Schörling då, och hans investmentbolag är enormt dominerande. Tillsammans med Stefan Persson, H&M-familjens Ramsbury Invest, så kontrollerar de bolaget. Och det spekuleras ju att man utnyttjar Melker Schörlings dåliga hälsa och att det är det som gör att bolaget är svagt nu. Eller hur? Ja, man kan ju säga att Hexagon och kanske framförallt Melker Schörling AB är ju försvagat. Vi har dels Melker Schörlings sjukdom och han checkade ut helt och hållet förra året. Han finns inte kvar och kan sköta bolaget. Vi har dels att Ola Rolén, då Hexagons vd, står under åtal i Norge. Han har också ett stort investmentbolag, ett eget investmentbolag vid sidan av, så han kan mycket väl ha tankarna på annat. Och sen är det de här systrarna då, Märta och Sofia Schörling, som har fått gå in och ta ett stort ägaransvar. Och de är ju ännu oprövade och det kan ju tänkas då att det finns någon aktör där ute som helt enkelt försöker passa på och liksom presentera det som att vi kan lösa ett största problem genom att ta över Hexagon. De här systrarna är intressant. Det är de som kontrollerar bolaget, kan man säga. Och vi kan ju titta på Melker Schörlings största innehav där Hexagon är enormt dominerande, ett värde på nästan 40 miljarder kronor. Man kan ju fråga sig, vill de sälja det här? Är det rätt läge egentligen för dem strategiskt? Alltså, jag tycker inte det, för jag tycker att om de säljer så ja, då kanske de löser det problemet, men de får också ett nytt problem. Om budnivån är på den indikerade 175 miljarder kronor, låt oss leka med den tanken, då skulle Melker Schörling AB få in någonstans kring 45 miljarder kronor i kassan, i cash. Vad gör man med så mycket pengar? Det är 70% av deras substansvärde. Och de, jag menar, Melker Schörling är ett pyttelitet bolag. De har sett en stolthet i att ha väldigt låga förvaltningskostnader. De har 6 anställda. Tidigare var det Melker Schörling som själv gjorde alla affärer. Och de har ingen förvaltningsorganisation för att ta hand om så mycket pengar. Så att, jag tror att man skapar bara ett nytt problem om man... För mycket pengar, ja. Inte man ska göra av det. Gun Nilsson, som är vd för Melker Schörling AB, nu vi ser henne där, kan man inte tänka sig att det ligger hennes intresse att bredda portföljen och gå in som huvudägare och göra om den här Hexagonresan i nya bolag? Ja, nu måste man ju ändå säga, jämföra henne med Melker Schörling. Melker Schörling är en superstar. Liksom. Han är en once-in-a-lifetime-investerare. Jag tror att det är väldigt svårt att fylla hans skor. Så jag tror att då skulle man i så fall vara tvungen att göra om MSAB till ett helt annan sorts investmentbolag med en stor förvaltningsorganisation, en mer traditionell kapitalförvaltare. Då skulle förvaltningen bli mycket dyrare. Jag vet inte om minoritetsägarna är så intresserade av det. Men det är en helt ny strategi. Det är en helt ny strategi. Sen kan man också förstås dela ut pengarna till ägarna då, i första hand, de här systrarna. Ja, det kan man. Alltså, om man säljer Hexagon så får MSAB 45 miljarder kronor. Så kan de dela det vidare till sina ägare. Och MSAB är börsnoterat, ska MSAB säga. MSAB är börsnoterat, men familjen Schörling äger 86% av aktierna i MSAB. Det innebär att de får 86% av 45 miljarder. Då får de en jättestor hushållskassa istället. Ja, då ska de hantera den. Vad gör man med så mycket pengar? Ja, kanske skickar de till en private bank i Schweiz eller London. Och de tar definitivt mer betalt än de här 5 punkterna som MSAB kostar i förvaltning. Så du tror inte på det heller? Nej, jag hoppas inte heller att man säljer Hexagon. För Hexagon är verkligen ett exempel på ett svenskt succébolag. Det är ett på stora listan på börsen som inte är ett av de här gamla Scania, Atlas och så vidare som vi haft så länge. Utan det är verkligen ett nytt svenskt bolag med spjutspetsteknologi. Jag tycker det vore jättesynd om det försvann. Och framtiden ser hyfsat ljus ut, tycker du också? Jag tycker att den ser ljus ut. Och jag hoppas verkligen att de inte säljer, i alla fall inte för billigt. Inte för 175 miljarder. Ja, okej. Tack, Jon. Tack.